toppen på berget där uppe har vi vad som är känt som Ghar Thawr. Där profeten sallallahu alaihi wasallam var tillsammans med Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Det här är en mäktig upplevelse. Jag ber Allah subhanahu att samla oss med vår älskade profet på domens dag. Som ni ser har vi nått en bra bit upp. Där nere vid det blåa huset är själva starten. Då är vi snart framme inshallah ta'ala. Som ni ser är vi nästan på toppen av berget. Snart får man se själva grottan inshallah ta'ala. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Äntligen kom vi fram till grottan Thawr, där Guds älskade sändebud Muhammad och den bästa skapelsen och den bästa människan att någonsin vandra på denna jord sallallahu alaihi wasallam också en gång i tiden var. Låt oss bara smått berätta om varför vår älskade profet sallallahu alaihi wasallam migrerade från Mekka till Medina. Det var inte i flykt från de vantrogna. Profeterna är de modigaste bland alla skapelser. De har ett hjärta som består av ett väldigt stort mod. Alayhimus salatu wassalam. Anledningen till att vår älskade profet lämnade sitt älskade Mekka och migrerade till Medina, det var eftersom Allah tabaraka wa ta'ala beordrade honom att göra så. Det var inte utav feghet. Likaså anledningen till att Herren subhanahu beordrade muslimerna i Mekka och därav alltså även profeten sallallahu alaihi wasallam att migrera från Mekka till Medina, det var eftersom i Medina var muslimerna fler och starkare och hade ett större fäste. Därifrån skulle islam spridas. Därifrån skulle det sanna islamiska imperiet byggas. Och det var anledningen till att man migrerade från Mekka till Medina. Under denna hijra, under denna migration, var vår älskade profet sallallahu alaihi wasallam tillsammans med sin vän Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Och när de väl begav sig ut kom kuffar från Quraysh, de vantrogna från stammen Quraysh efter dem för att de ville skada dem och de ville ta deras liv. Och under denna hijra, när de migrerade från Mekka till Medina, profeten och hans vän Abu Bakr as-Siddiq, kom de in till denna grotta för att göra sig av med al-mushrikun, för att göra sig av med idoldyrkarna som var ute efter dem. Och det var då som Allah tabaraka wa ta'ala skyddade dem genom att han lät en spindel väva nät runt mynningen som finns i grottan, så att när de väl kom fram, de vantrogna från Quraysh, de tänkte att det kan inte ha varit någon som har gått in eftersom spindelnätet fortfarande är helt. Även en fågel kom fram och la ett ägg också utanför mynningen till grottan. Sådant skedde och är också ett mirakel till profeten sallallahu alaihi wasallam. Och Herrens löfte om att ge profeten seger var ett sant sådant. Och Herren bryter inte sina löften. Under denna vistelse i grottan blev Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ledsen och orolig över att vår älskade profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam skulle ta någon skada, skulle bli skadad eller skulle bli tillfångatagen av dessa vantrogna. Och då sa vår älskade profet, som också Allah uppenbarade om i Koranen, till Sayyiduna Abu Bakr för att ge honom ro. Han sa till honom, som Herren uppenbarade i Koranen: إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Han sa till sin vän: var inte orolig. Var inte orolig, för Allah subhanahu wa ta'ala är med oss. Det innebär att Allah azza wa jal, han är den som stöttar oss. Han är den som hjälper oss. Han är den som ger oss välsignelsen och frälsning ifrån dessa kuffar.
Och så var fallet. Och så var fallet. Sayyiduna Abu Bakr radiyallahu anhu och vår älskade profet sallallahu alaihi wasallam nådde al-Madinatul Munawwara och de var givetvis i all säkerhet med Guds beskydd. Alhamdulillahi ala ni'matil islam. Mina syskon, islam är bland det vackraste människan kan få. Det är det bästa människan kan få. Så se till att ta hand om denna gåva och ta den inte för givet. Allah uppenbarade i Koranen: Ja ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O troende, se till att frukta Allah tabaraka wa ta'ala så som han förtjänar att bli fruktad. Och se till att inte dö annat än som muslimer. Så dessa 2 punkter är de viktigaste i våra liv. Att vi ska frukta vår Herre subhanah och att vi ska se till att bevara vår tro. För att lyckas med dessa, mina vänner, krävs kunskap. Se till att lära er, för kunskapen är ett ljus. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jag ber Allah att ge oss en framgång och att låta oss ta del av de välsignelser som finns i denna grottan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.